Börjar strömma nu. Nåd och frid. Jag gör en liten test här. Ni som kommer in och är inkopplade just nu kan väl säga till i chatten om ni hör någonting så att det inte blir några Problem. Hörs fint. Halleluja. Amen. Tack och lov, Mithril. Eh, det hörs fint, som vanligt. Annabells, hörs bra. Tack och, lov. Tack och lov. Välkommen hit. Tack och lov, Ja, vi ska studera Guds ord idag. Vi ska tala... Eh, och ett speciellt eh, bibelämne. Jag har valt att kalla den här för Ty vi strida icke mot kött och blod. Ty vi strida icke mot kött och blod. Jag gillar att använda svenska Nåd och frid till er alla i Jesu namn. Välkommen in kära vänner. tryck på likes-knapparna, glöm inte det. Så att den kan kommer upp i algoritmerna här. Till vi strida icke mot kött och blod i ett sammanhang Vi ska prata om det andliga kriget Vi ska göra ett litet studium kring det, vi får se vad Herren det rör oss till Jag har gjort... Jag <laughs> suttit idag får se hur långt vi kommer, det finns så mycket Amen, tumma upp lajven, halleluja Jag, <laughs> Jag började... Jag började att på den första versen. <laughs> och jag, jag lovar, jag höll på. Det var hur mycket som helst. Jag kunde bara hålla på en, tre timmar på första versen. liksom. Eh, så kan det vara. Eh, det finns så mycket att säga om de här sakerna. och eh, Om jag skulle glömma något viktigt så. Så får ni <laughs> komma tillbaka till det. Jag ska vi se här. Jag kom på, just på ett ord som jag ska tala om. Jag ska kolla upp det medan vi väntar. Se att folk loggar upp. Välkommen hit kära vänner. Nåd och frid till er alla. Jag ska bara kolla upp ett bibelställe här. Lov att vara Herrens namn. Så kom jag på. Vi ska be till Herren snart. Om välsignelse och nåd. jag precis. jag tar och läsa den ifrån 17 års översättning tror jag. Halleluja. Amen älskade vänner. Välkommen hit kära vänner. Vi är 15 som är uppkopplade just nu. Hälsar alla, alla hjärtligt välkomna. Nåd och frid till er alla som är med i chatten här. Låt oss bedja till Herren och så sätter vi igång bibelstudiet. Fader i himlen, jag tackar dig. Älskade Fader, du har sagt be och ni ska få så att er glädje blir fullkomlig. Fader i himlen, jag tackar dig, Herre, för att du ska låta din heliga Ande få flöda ikväll här i det här bibelstudiet. Halleluja. Tack, Herre, för att du ska låta ditt ord få bli levande för oss. här. Halleluja. Tack för att vi ska få tala om såna här viktiga saker, Herre, och det kan bli lite kamp. Herre. Jag ber för alla som kommer in och lyssnar. Jag ber för hela den här sändningen att den ska kunna få sprida sig till alla de som är mogna. och de som ska höra det här. Hjälp mig, Herre. Flöda du nådegåva och flöda du här. Jag är ingenting i mig själv. Jag förmår ingenting. Jag är en oduglig tjänare, Herre. Men herre, genom dig, Jesus, så kan vi flytta berg. Genom din heliga Andes kraft herre så kan vi driva finens härar på flykten. Jag prisar jag lovar, jag ärar dig. Låt ditt ljus få lysa klart. Välsigna oss alla. I Jesu namn. vi ber. Amen. Halleluja, älskade vännen. Välkommen hit. Vi ska ta och undervisa ikväll om den andliga kampen. den andliga kampen. Den andliga striden. som Vi alla, vi alla liksom är liksom indragna i det som är... Som är egentligen så är det en andlig kamp om alla människor. Men eh, specifikt så är det de kristna som är, eh, som är indragna i den här kampen och de kristna som kan få vara med och strida i Herrens armé. Halleluja. Herren har kallat oss till att vara soldater i hans armé. Och Vi krigar inte med, med kötsliga vapen, så att säga. Med, med bomber och granater eller med, med, med k-pistar. Nej, det gör vi inte. Sånt håller inte Vi kristna på med. Vi är pacifister. Vi älskar friden. Och Vi välsignar överheten. Och Det är överheten som har fått den auktoriteten från Gud. De ska sköta det. Där. Därför måste vi kristna be för överheten, att de får visdom och, så att de kan skydda landet och, och, och andra saker. Men vi kristna, vi strider i en andlig kamp. Den kamp som vi krigar i och vi strider i det är inte en kamp mot, som det står här, ty vi strida icke mot kött och blod. Det vill säga, vår strid som vi kristna kämpar utkämpar den är inte mot kött och blod. Det är inte mot människor, inte mot den här naturliga världen, utan i andevärlden. Älskade vänner, glöm inte att trycka på likes-knappen här. Kom igen, ni som har kopplat in er. Tryck på likes-knappen här. Tummen upp för algoritmerna. Jo, så då är det... Det är så det, så det här var. Och Vi vet, vi känner till de flesta. känner till det där. Vart, vilket sammanhang som vi ska läsa ur. Men vi ska läsa på många ställen. Men först vill jag berätta lite grann. Du vet, det här stycket, vi stirrar icke mot kött och blod, det, det är hämtat från... Efesierbrevet kapitel 6. Och ni kanske tänker så här att åh, vad jobbigt. Där har jag läst så många gånger och där har man hört så mycket och så vidare. Och, ja, det, det är sant, men jag tror att det är någonting som vi behöver lyfta fram idag. Men innan vi ska tala om den här andliga kampen så vill jag berätta lite grann som jag alltid brukar göra när jag undervisar om den andliga kampen. Det är om Efesierbrevet. Efesierbrevet, det är den är indelad egentligen i tre delar, kapitel 1 och kapitel 2 kapitel 3 till kapitel 5, och sen sista delen är kapitel 6. den första kapitlet handlar om... Eller delen, ska jag säga, inte kapitlet. Första delen handlar om att vi är frälsta av idel och, och De viktigaste verserna i, i ett och två, kapitel 1 och 2 är just det här med att... från... Kapitel 2, vers 6 till kapitel 2, vers 9. Vi ska läsa dem. Eh, eller vi, ja, jag tror att ni, ni känner till det, de här verserna, men det står i alla fall att vi sitter tillsammans med Kristus i det himmelska. Va? Och vi är frälsta av idel nåd genom tron. Det beror inte på oss själva, inte på gärningar, för att ingen ska kunna berömmas. Ni känner till. Det beror inte på er själva. Och, och, och då... Det är väldigt viktigt att man känner till de här, de här delarna klart och tydligt. Att Det börjar med nåden, frälsning av idel nåd. Och sen nästa del, kapitel 3 till kapitel 5 fokuserar väldigt mycket på gärningar. Väldigt mycket på gärningar. Vi kan väl läsa i Efesierbrevet. Vi går till Bibeln. här. Så, så, nu ska vi se vad man gjorde här. Så. Nu ska vi se jag dyker upp där. Kan ni... Där kom jag upp. Perfekt. Och då går vi då till Efesierbrevet i i kapitel 2. den första delen är att kapitel 1 och kapitel 2, det, det, det är liksom första delen av Efesierbrevet. Det handlar då, fokus är då på kapitel 2 vers 6 till vers 9. Och Nu står det i den här översättningen lite sämre. Jag ska gå, jag ska gå till folkbibeln. Faktiskt. Folkbibeln bibeln talar lite tydligare där angående mm. det som vi ska tala om. Vad står det så här så i vers 6? Ja, han har uppväckt oss med honom. Det handlar om att Gud har uppväckt oss med Kristus och satt oss med honom, med Jesus i den himmelska världen, i Kristus Jesus. Så att vi har genom tron blivit uppväckta till ett nytt liv. Vi har blivit uppväckta till ett nytt liv, kära vänner. Det gamla är förgånget, se, något nytt har kommit. Och förut var vi slavar. Men vi har blivit uppväckta tillsammans med Kristus genom tron på Jesus så har vi nu blivit kungar och präster åt Gud den högsta. Och inte bara det. Vi är inte bara kungar och präster, är, är också soldater. i herrens armé. Men han har uppväckt oss och satt oss med honom i den himmelska världen. I Kristus Jesus. Var sitter Jesus Kristus? Jesus Kristus sitter på Gud Faderns högra sida. Och Vi har blivit uppväckta tillsammans med honom och sitter tillsammans med Kristus i den himmelska världen. På Gud högra sida. Det betyder att vi sitter på en väldig auktoritetsposition. mina kära vänner. Det här är att vi sitter tillsammans med Kristus. Och på ett annat ställe står det att vi lever ett osynligt liv i Kristus. I himmelen, va? I Anden så är detta en verklighet, det är en sanning. Vi har alltså blivit korsfästa, vi, vi, vi undervisade om det i, i söndags. Vi har dött tillsammans med Kristus på korset, men vi är också samtidigt uppväckta i och med frälsningen, och därmed så, så, så sitter vi tillsammans med Kristus i, i, den, här, i den här auktoritetspositionen. Och det är därför som Satan är under våra fötter. För att Jesus sitter på Gud högra sida, och vi sitter där med honom. Och Nu har vi fienden under våra fötter, och det är därför som vi kan vinna seger. Men först och främst, Vi, vi läs vidare. Han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen i Kristus Jesus. För att i kommande tider visa sin överväldigande rika nåd genom godhet mot oss i Kristus Jesus. Ty av nåden är ni frälsta genom tron, inte av er själva, Guds gåvärde. Inte på grund av gärningar för att ingen ska kunna berömma sig. Så här ser vi då. Det är den första, de här sanningarna. Om du inte känner till de här sanningarna, om du inte förstår det här att vi är frälsta av idelnåd. då kan du inte gå vidare. Och det är, jag ska säga så här, Ni, där, ni har hört mig tala om det här. Jag talar om det här hela tiden, därför att det är så viktigt. Därför att Jag har träffat så mycket så kallade kristna. Människor som säger att de är kristna men de säger att de blir frälsta genom dop, eller frälsta genom att lyda Gud eller frälsta genom si och så. Man blir inte frälst genom dopet. Man blir inte frälst och få sig genom dopet eller, annan, eller någon annan gärning. Nej, det är av nåd genom tron. Nåd betyder att du är ingenting, du har inte gjort någonting. Du bara tar emot det. Och då säger man men då bekänna är väl också då en gärning? Nej, att bekänna Jesus är inte en gärning. Inte enligt Guds ord. Du kanske tolkar det som en gärning, men Jesus tolkar inte bekännelsen som en gärning. Att bekänna det är bara att hålla för sant och proklamera och ta emot. Halleluja, det är det, det är det viktigaste. Om du inte förstått det här då kan du aldrig gå vidare till så att du kan bli en soldat i Herrens armé. Du måste förstå nåden. För att nåden, om du inte förstått nåden då kan du inte kriga, då kan du inte vandra i lydnad. Det blir, då, då blir det lagiskhet, det blir katastrof. Så du måste förstå genom tron Alena Ska vi läsa en vers till? här. Jag vill proklamera ut det här till er alla så att ni förstår det. Romarbrevet kapitel Eller vänta. slog jag fel Tog 5. Då vi nu har gjorts rättfärdiga, rättfärdiga betyder frälsta, genom tro, genom tro, har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus. Så i kampen, i striden, i vår vandring tillsammans med Herre. Så om du inte förstår det här att du är rättfärdig genom en tron, inte genom gärningar. Ingen gärning, ingen laggärning, ingen gärning får blandas in där. Gör du det, det är kört. Du, kommer, du är inte frälst då. Då kan du inte bli, få liv. Det går inte. Men det är genom tron Alena Och det här är vår räddning, förstår du, för att ingen av oss kan stå inför Gud och säga att vi är genom gärningar heliga eller duktiga. på något sätt. Vi har alla misslyckats. och I kampen och i vår vandring tillsammans med Gud Så kommer vi alltid att misslyckas, Vi kommer att falla och snava. Men då kommer fienden att attackera oss och säga du är en hycklare, du är inte frälst, du ska brinna i helvetet. Nej, genom tron alena så är jag rättfärdiggjord. Rättfärdig betyder att allt är rätt ställt. Ja, det här är en juridisk term som talar om att du är inte skyldig till någonting. Du, är, du står rättfärdig, du står ren. Du är inte, ingen kan anklaga dig. Du är frikänd genom tron på Jesus och du har frid med Gud. Halleluja! Om du inte förstår det här, Så kan du inte utvecklas. Du, för det första, Du kan inte bli frälst, men du kan heller inte... Alltså det finns ju de som har blivit frälsta en gång, men som glider tillbaka till lagiska till, till gärningar och börjar liksom sin relation försöka med gärningar eh, blidka Gud, men det går inte. Älskade vänner, på det viset. Frälsning får man alena genom tron. Okej, så har vi nästa del. Efesierbrevet. Och det står då i kapitel 3 och vers 17. När vi har blivit frälsta, ska vi se, när vi, när vi har blivit frälsta Var är vi någonstans? Kapitel 2? Kapitel 3 ska det vara. Så, tänkte du. När, när vi har... Men det var ju där. Ja. Ah. Okej. Okay. Vad är detta för nånting? Ja, ah, okej. Okay. Då vet vi alltså att... Uh, det är oerhört viktigt för oss att vi förstår kapitel 4. Naturligtvis. just Kapitel 4. kapitel 4 Här står det de viktigaste versen i, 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 i nästa del så att säga. När vi har förstått att vi är frälsta vid en nåd. Nu kommer nästa del i att. Nu när vi har blivit frälsta, nu ska vi vara trogna det förbund som Herren har eh, visat oss. Inte för att bli frälsta. Eh, det, vi ska vara trogna det förbund som vi har ingått tillsammans med Herren va, genom tron. Inte för att vi ska inte vara trogna och göra gärningar för att bli frälsta utan vi ska göra gärningar därför att vi vill bevara oss i Kristus. Bevara oss i frälsningen. Och då läser vi från vers 17. Därför besvär jag er för för Herrens skull, lev inte längre som hedningarna. Hedningarna lever fel och vi som kristna födda på nytt på ska inte längre leva som hedningarna. Deras tankar är tomhet, deras förstånd förmörkat och det står utanför det liv som Gud ger därför att de behärskas av okunnighet och är förstockade i sina hjärtan. Utan någon skamkänsla ger det sig hän åt utsvävningar och lever ett alltigenom orent och själviskt liv. Här har vi det. här. Att det här Det är Hedinge, Så där levde vi förut, va? men om kristna ska inte leva så. Men så är det inte med er. Ni har lärt känna Kristus, Så det det nu, såvida ni nu har hört om honom och undervisats om honom efter den sanning som finns hos Jesus. Därför ska ni sluta att leva som förut. Ni ska lägga av er den gamla människa som går under bedragen och sina begär se till att ni förnyas i ande och förstånd och att ni klär er i den nya människan som har skapats efter Guds bild med den rättfärdighet och den helighet som hör sanningen till. Och så kommer det här. Lägg därför bort lögnen och tala sanning var och en till sin nästa. Vi är ju förandras. lemmar. Grips ni av vrede, så synda inte. Låt inte solen gå ner över er vrede. Och Här står det liksom fokusering på väldigt mycket om att hur vi ska leva, hur vi som kristna ska leva. Är ni med? Upp, eh, den som själ ska sluta och skälla och istället arbeta och sträva med egna händer så att han kan dela med sig av sitt goda åt den som behöver. Öppna inte munnen för ofruktbart prat, sådär dumt prat, orent prat. Utan säg bara sånt som tjänar till att bygga upp där det behövs. Gör inte Guds heliga ande och så vidare. Va? Gör idag med all elakhet, vrede, häftighet med skymfor, och alla annan ondska. Var goda mot varandra, visa medkänsla och förlåt varandra liksom Gud har förlåtit dig Kristus. Och så står det någonting här i kapitel 5, vers 5. Ni vet ju mycket väl att ingen... Vänta, så står det här. Är det från verset. Ta alltså Gud till föredöme som hans älskade barn. Lev i kärlek så som Kristus har älskat oss och utlämnat sig själv för vår skull som en offergåva, ett välluktande offer åt Gud. Otukt, vill säga sex före äktenskapet och annan orenhet eller själviskhet, eller girighet som det också kan översättas till får det inte ens vara tal om bland er. Det? det anstår inte det heliga. Inte heller oanständigt, tanklöst och lättsinnigt tal. Det här är smutsiga sexskämt och såna här svordomar. Och andra saker Sådan passar sig inte, utan bara tacksägel till det Gud. Ni vet ju mycket väl att Ingen kan få del av Kristi och Guds rike om man är otuktig, oren eller självisk. Det här är samma ordet för oren här. Det där det står en ande. När det står en oren ande så är det samma grekiska ord. här För orin. Eller självisk, det vill säga girig. Alltså avgudarycka. Så om man är otuktig, Om man lever i sex äktenskap Egentligen ner här. Eller jag tror att det står porneia, Så Det är i alla fall inte Moshea tror jag. Ska vi kunna kolla lite snabbt mm, Ska se här. Ja, mm, äh, äh, äh. ah, just det här. Warmonger. Jag tror att det här är Moshea. Covetous man. Nej, pornos var, det. pornos var det. Ja, det är pornografi. Alltså det är otukt. Precis. Men i vilket fall som helst, det betyder att man har en otillåten sexuell relation. Och det kan också man kan, det är inte bara liksom sexuell relation, med, utan det kan tolkas in alla möjliga olika perversioner. Som att ha sex med djur, ha sex med döda, ha sex med demoner, ha sex med samma kön, ha sex med någon annans kvinna eller så vidare. Det är det det betyder. Då är man en avgudadyrkare, säger bilen. Och girig. Så här handlar det alltså, den här delen av Efesbevet handlar om att vi ska vara, vandra i lydnad för Herren och hans ord. Okej, okay, så frälsning och videl nåd. Jesus är vår Herre. Vad betyder det att Jesus är vår Herre? Jo, att vi lyder honom och han har sagt lev så här, då lever vi så. Och När du då har gått igenom de här de stadierna i ditt andliga liv, förstår vad nåden är och också börjar vandra i lydnad för Herren, det vill säga korsfästa den gamla människan, Alltså förneka sig själv och nu vill inte bara jag göra vad jag vill, utan nu vill jag leva efter Gud då blir du också mogen till att gå till nästa del av den sista delen I, i i Efesierbrevet, som handlar om den andliga striden. Och Nu ska vi börja ett riktigt studie med här. Det är jätteviktigt att vi förstår de här bitarna. Så att För att få ta del... Herren vet ju när vi är mogna. Så. De flesta kristna är inte mogna och de de förstår inte, de har inte erfarenhet av den andliga kampen. Det här säger jag inte för att på något sätt trycka ner någon eller se ner på någon eller tro att jag på något sätt är bättre än någon annan. Det säger jag inte. Men de flesta pastorer och äldstebröder har aldrig drivit ut en demon. gång. De har aldrig varit med om vad andlig kamp är. 90 procent av alla pastorer och äldstebröder har aldrig varit med om detta. De har läst om det, de har studerat i Bibeln, om det- men de har aldrig varit med om det. Det är alltså största delen av alla, och det är få som har fått vara med om det, och därför så blir det liksom lite skrämmande det här och så vidare. Men, men det är viktigt för oss att vi förstår det här, men oftast är det på grund av att de inte har förstått nåden, eller så har de inte vandrat till lydnad för Herren. Sen kan man ju ha förstått nåden, vandrat till lydnad, och sen har man fått de här gåvorna från Gud, som är en nådegåva och tron. Sen faller man av, men så fortsätter ju fortfarande nådegåvorna att och, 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 e, vara verksamma. så att Man ska inte tro att man har det rätt ställt bara för att man driver ut demoner eller för att man är krigar i anden. på något sätt. Nej, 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 det, är inte ett, det är inte ett bevis för att man har det rätt ställt med Gud. Nej, nej. Utan Det handlar om att om man följer Herrens ord. det är det är viktiga. Men det är väldigt farligt också att börja tala om den här andliga kampen och, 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 under, och börja gå in i en andlig kamp om du inte har förstått nåden. Om du inte heller har förstått vad det innebär att du måste vara lydig Herren. För fienden han attackerar på ett lömskt sätt läs, läser vi här. Och han vet hur han ska få oss på fall. Därför är det viktigt att vi har nåden. Nåden är vår räddning. För att han attackerar hårt. Om han ser att du inte förstår nåden, då pam, så slår han dig och du kommer falla. Och om du har olydnad i ditt liv, då kommer du heller inte kunna få vara med och vara strida. Och Gud kommer liksom inte låta dig få komma in. Ja, Det kan ske ibland, naturligtvis men, men oftast vill han inte att vi ska gå in i en andlig kamp. om inte är moda för Låt oss läsa i Efesierbrevet, kapitel 6, vers 10, och framöver i Jesu namn. Hämta nu styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. <laughs> Bara det här alltså. Hämta nu styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. Ta på er Guds rustning så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Ty det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa utan mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkets värld, mot ondskans andekrafter i himlarymderna. Ta därför på er Guds rustning så att ni kan göra motstånd på den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Stå alltså fasta. Spänn på er sanningen som bälte och klä er i rättfärdighetens pansar. Och Sätt som skor på era fötter villigheten att gå ut med budskapet om frid, står det där egentligen. Håll ständigt trons sköld framför er. Med den ska ni få den ondes för alla brinnande pilar att slockna. Grip frälsningens hjälm och Andens svärd, som är Guds ord. Gör det under åkallan och bön och be i er ande varje stund. Därför ska ni hålla er vakna och aldrig tröttna i er bön. För alla det heliga, be också för mig att orden läggs i min mun och att jag talar frimodigt när jag bär fram hemligheten i evangeliet vars kändebud jag är i min fångenskap. Be att jag förkunnar det så frimodigt som jag bör. Okej. Hämta nu styrka hos Herren av hans herre kraft. Hur, älskade vänner, hur hämtar vi styrka hos Herren? Hämtar du styrka hos Herren av hans oerhörda kraft? Hur gör vi det? Jo, först måste vi förstå en sak. Att Herrens styrka den kommer oss till del genom den heliga Ande. Och då måste vi gå och börja studera lite grann vad den vem den helige Ande är och vad Gud har sagt. I Matteus 3, vers 11 framöver så står det så här. Jag döper er, Johannes döpare, med vatten för omvändelsens skull. Men han som kommer efter mig, det är alltså Jesus, är starkare än jag och jag är inte värdig att ta av honom hans sandaler. Han ska döpa er med helig ande och eld. Så Det här är att, att vi ska bli döpta med helig ande och eld. Det är, det är att ta emot någonting. Vi ska få den heliga anden och vi ska läsa. Av vad som står det i Johannes 14. Som, eh, Johannes 14 ska vi läsa. <kör> Johannes 14 och vers 16. Jesus säger, jag ska be fadern och han ska ge er en annan hjälpare. Han ska döpa er i helig ande, parakletos på, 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 på grekiska, som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande. Det är det där som det handlar om. Jag ska be Fadern och han ska ge er en annan hjälpare och han ska vara hos er för alltid. Det är det här som är den helige Och Den helige Ande är väldigt, väldigt viktig. Johannes 15, vi kan gå till 15 kapitlet och 26 versen också. När hjälparen kommer, Nu vill säga den helige Ande så ska, eh, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande Jag måste bara kolla hans snabb grej där. 1526. Ja. Sanningens ande om det var en grej som jag fick för mig. Sanningens ande som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Okej, då vet vi att vet Jesus har sagt när han kommer till himlen så ska han sända den heliga Ande som är våran hjälpare. Vad hjälper han oss med? Jo, han ska döpa oss i heliga ande och eld. Men det är någonting mer, kära vänner. Och vi ska läsa Lukas. Lukas evangeliet. I Lukas evangeliet kapitel 24 ska vi läsa. Hur hjälper han oss? Kapitel 24, vers 49 ska vi läsa. Jo, och jag ska sända er vad min fader har lovat. Det är den helige Ande, va? Och ni ska stanna här i staden tills ni har blivit rustade med kraft från höjden, älskade vänner. Halleluja. Den helige Ande Den helige Ande Den helige Ande är över oss nu och jag ska predika Ja, jag ska predika Jag ska predika frihet för de fångna, halleluja eh, Syn för det blinda, ett glädjebud för de fattiga Ja, den helige Ande är över oss nu Amen. Halleluja. Tycker fin? Jag sjöng den när jag var nyfrälst. Halleluja. Jag hade en, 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 en ivrig pastor i Södertälje här som, som sjöng den jämt. Men vi ska stanna. de skulle stanna i staden tills de blev rustade med kraft från höjden. Och det är det här, den heliga Ande, han ska döpa oss i heliga Ande och eld. Det är det samma sak som kraft, kraft ifrån höjden. Han är vår hjälpare, Herren, Jehova, den helige Ande, Gud den helige Ande. Hjälparen den helige Ande, en person, han är personlig, halleluja. Han är den tredje personen i gudomen, prisat var Herrens namn. Och Han ska komma över oss och hjälpa oss och rusta oss med kraft. Låt oss läsa Apostlärningarna också. Apostlagärningarna. kapitel 1, och vers 4. vi läser. Och under en måltid tillsammans med dem sade han åt dem att inte lämna Jerusalem utan vänta på det som Fadern hade utlovat. Det som ni har hört mig tala om, sade han Johannes döpte med vatten, men ni ska bli döpta med om bara några dagar. Halleluja! Prisat var det Herrens heliga namn. Den dagen vi blir döpta i den helige ande. nu talar jag inte om ett falskt dop, i den Något oren demon som kommer med orena tungor. Nej, jag talar om en ren tungot, ett rent tungotal, den heliga, underbara Anden. Halleluja! Gud, jag prisar hans heliga, underbara namn. Fader. Det som hade samlats frågade honom, Herre, är tiden nu inne då du, ska, då du ska upprätta Israel som kungarike? Han svarade, det är inte er sak att veta vilka tider och stunder Fadern i sin makt har fastställt. Men ni skall få kraft när den heliga Ande kommer över er och ni ska vittna om mig i Jerusalem. Och vittna här det betyder martyrios, alltså martyr. <laughs> Det heliga Ande ska ge oss kraft att kunna bli martyrer i Jesu namn Fader, för Kristus Jesus. För att förhärliga det. Det, är det största som finns, att i kärlekens namn bli slaktad. Jag lyssnade igår på något så otroligt starkt. Alltså. Det var väckelsen i Skottland här på 1500-talet. De brände dem på bål, de dränkte dem. De högg dem i, styck, alltså, i bitar, alltså, för att de... de de vägrade att, att be i Marias namn. Nej, och De sa nej jag vill be. Det var En kvinna som födde barn. Och hon ropade i Jesu namn när hon födde barnet för att hon behövde kraft och styrka. Och som bad till Jesus. Då, då tog de barnet ifrån henne för att hon inte ropade på Maria. Och så dödade de moden. En annan ville inte böja sig för Maria staty och, och såna här ikoner. De dödade dem, slaktade dem, brände dem på bål. Kära Jesus Kristus, den helige Ande, han hjälper oss att vittna. Och då hade vi John Knox. Eller? Knox han. var enormt frimodig. Han... Vet, de, var, de var såna otroligt vittnen. De trodde på Jesus. De var, de var fyllda av frid, och kärlek och vänlighet men de var inte rädda för någonting. Vet. En gång kom det en mobb till den här, den här brodern. Och de böjde honom, tvingade honom för att böja sig ner inför Maria bild på Maria. De var på en båt. Så tryckte de upp, han skulle kyssa det. Han reste sig upp på tornen och slängde ut den i havet. Nu ska du få se ifall hon är en gud. Så du ska få se ifall hon kan flyta. De kunde ju slakta honom, de gjorde ingenting på honom. Halleluja för alla martyrer, halleluja för alla kristna människor. Fader, välsigna alla martyrer, välsigna alla som lider för ditt namns skull. Herre. Trösta dem där de sitter i sin stängda och plågar och misshandlade och torterade. Herre. Var med dem, Herre. Låt dem få en syn av dig om att det är värt det hela att de ska få komma till himmelen Herre. Jag prisar ditt namn, Herre. Var med mina bröder, var med, mina systrar, herre, som lider, Herre Jesus. Oh, den helige Ande han ger oss kraft att vittna, att bli martyrer för hans skull. Inte med, med våld, utan kärlekens vittnen. Halleluja. Så där, Då vet vi då att... Hämta nu styrka hos Herren. Att hämta styrka hos Herren Det är att ta emot den helige Ande. Men det gör man inte bara en gång när man blir döpt i den heliga och börjar prisa Gud i nya tungor. Utan. Det är någonting som ständigt ska ske. Låt oss läsa apostlarna 4. Här är apostlarna som precis har blivit döpta. De har, I kapitel 2 de har de blivit döpta hel i en helig ande och fått en helig ande. Va? Och så ser vi här hur de har blivit. Och så står det att de har blivit tillfångatagna här och så vidare. Och då står de och vittnar. Och så, så står det att de kommer tillsammans. de Vers 3. Sedan de hade blivit fria sökte de upp sina egna och berättade vad översteprästerna och de äldste hade sagt till dem. När de andra hörde det började gemensamt be högt till Gud och sade Härskare, du som har skapat himmel och jord. Kom ihåg att det är vår Gud, den enda sanna guden, den kristna guden som är härskaren, som har skapat himmel och jord och, och hav och allt vad det rymmer. Du som har låtit den heliga ande säga genom vår fader David, din tjänare. Varför förhäver sig hedningarna och varför smider folken fåfängliga palaner? Jordens kungar trädde fram och förstarna gaddas sig samman mot Herren och hans smorde, hans Messias. Va? Ja, de har sannerligen gaddat sig samman här i denna stad mot den heliga tjänare Jesus som du har smort. Herodes, Pontius Pilatus, hedningarna och Israels folk alla har du gjort vad din makt och ditt beslut hade förbestämt. Se nu hur du hotar oss, Herre och ge dina tjänare frimodighet att förkunna ditt ord. Förstår du vad de ber mitt i prövningens stund när de har blivit varnade? När de kan kanske förlida döden så säger Herre, ge dina tjänare frimodighet att förkunna ditt ord. Att inte frukta, utan att förkunna ordet. Älskade vänner, vi behöver en helig Ande för att få frimodighet, för att förkunna Guds heliga ord. Kosta vad det kostar vill. De får ta allt ifrån oss. Ni kommer ihåg sången som vi brukar sjunga på våra konferenser. Den här luthersk sång som han skrev. Vad den hette nu. Ja, jag tycker den är så fin. Och en del i den här texten handlar om... Ni kan ta allt vi äger, ni kan ta våra, våra hus och våra gods, ni kan ta allt. Ni kan inte ta Guds ord ifrån oss. Det kan ni inte stjäla. Ni kan ta våra liv, ni kan ta allt vad vi äger, Ni kan ta allt sånt. Men ni kan inte ta Guds ord ifrån oss, för Guds ord är heligt och Guds ord är fantastiskt. Guds ord är perfekt och fullkomligt i allt. Halleluja! Värt mer! än någonting annat. Värt mer än allt guld och silver i hela världen är Guds heliga ord. Halleluja! Och den här inställningen måste vi ha, älskade vänner. älskade vänner, Guds heliga ord är så ljuligt och bra. och Förlåt oss, Herre, för att vi inte har läst ditt ord tillräckligt. Förlåt oss, Herre, för att vi inte har hedrat och följt ditt ord tillräckligt, Herre Jesus Kristus. Här ser vi då vad som händer. Ser ni hur det hotar oss och ge dina kännare frimordet att förkunna ditt ord. Sträck ut din hand och bota det sjuka. Låt tecken och under ske genom din helige kännare Jesu namn. När det hade slutat att be skakade marken. Har du varit med om det förut? Jag har varit med om det förut. Hur marken skakar av den helige Andes kraft. När det hade slutat be skakade marken där det var samlade och alla fylldes av helig ande och förkunnade frimodigt Guds ord. Så svaret är att bli fylld av den helige Ande. Det är kraften. Den helige Andes kraft. Och vi läser ett annat stycke från Efesierbrevet, vi, vi kapitel 5, och vers 18. Och där står det... Berusa er inte med vin, där börjar lastbarheten utan låt er uppfyllas av ande. Här står det egentligen inte låt er uppfyllas av anden en gång, utan här står det att låter ständigt uppfyllas av den heliga Ande. Och när man uppfylls av den helige Ande då beter man sig inte som man vore berusad med vin. Varför då? Och det känner ni till. Bibeln, lyssna nu väldigt noga. Jag dricker inte vin. Jag dricker inga alkoholhaltiga drycker, därför att jag vill inte väcka draken i mitt eget liv och dessutom vill jag inte vara till fall för min broder så jag avstår från alkoholhaltiga drycker. Men Bibeln förbjuder oss inte att ta ett glas vin. Bibeln förbjuder oss att berusa oss. Varför då? När man berusar sig så blir man dum och man börjar bete sig på ett felaktigt sätt. Lastbarheten här. Man börjar bete sig på ett felaktigt sätt. Man börjar först tappa balansen och så kanske man ramlar ner och, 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 och rullar omkring och, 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 och skrattar och beter sig så här. Så Bibeln förbjuder oss inte att ta ett glas vin men Bibeln förbjuder oss att bli berusade. Varför då? Därför då beter man sig på ett felaktigt sätt. Hur kan du säga att när du blir fylld av den heliga ande att du beter dig på samma sätt som om du vore berusad när Bibeln och den helige Ande säger Vi får inte bete oss som om vi vore berusade. Okej, okay. vi ska fyllas av den helige Ande. Och, och hur blir vi då uppfyllda av den helige Ande? Jo, naturligtvis blir vi uppfyllda av den helige Ande när vi då börjar att prisa Herrens namn och upphöja honom och lova honom. Vi, när vi börjar upphöja honom... Om vi går tillbaka vad som, vad, som hände, vad de gjorde här... Kapitel 4 Nu tog jag fel. Apostlagärningarna 4. Vi läste här att de började bedja här. Och De började bedja de började vara inför Herren. Sträck ut din hand. och botar När det hade slutat att be skakade marken. där. När man ber om kraft från Herren så får man kraft. Och Det finns en hemlighet i detta när vi börjar lovprisa Gud. Vi ska läsa ett stycke från brevet och lägg märke till det, Jag är bara på första versen. här. Det här är... ja, Det Guds ord är så djupt. Alltså. Vi ska läsa i Flipperbrevet 4, Och vers 4. Det står glädjer alltid i Herren. I Herren hur gläder man sig i Herren? Jo, vi prisar Herren. Halleluja, vi lovar Gud. Vi gläder oss i Herren. Vi är frälsta. Vi har fått förlåtelse för vår synd. Finns, finns det finns nu ingen fördömelse för som är, i Herren. Än en gång vill jag säga glädjer. Låt alla människor se hur fördragsam man är. Herren är nära. Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber. när ni åkallar och ber Tacka då Gud. Alltså, tacksägelse. Och Det kan man göra på många olika sätt, genom en bön eller genom en sång. Va? Och låt honom få veta alla era önskningar. Då skall Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker ge era hjärtan era tankar skydd i Kristus Jesus. Så det finns ett skydd i detta. Ska bara se att Jag fick en... ska Så det finns liksom det här med att vi, vi gläder oss i Herren, vi tackar Gud. Vi lovar honom och vi upphöjer honom och det är också, när vi gör det, det är ett skydd för oss. Det ska ge våra hjärtan och våra tankar skydd i Kristus Jesus. Och när vi får den här, när vi börjar göra det här så händer det någonting i andevärlden. Och jag tänkte att jag skulle läsa ett stycke från en psalm. När vi prisar Gud, och när vi tackar Gud och när vi lovar Gud så är det någonting som händer i andevärlden. Nu står det så här i psalm 149, vers 6. Guds lov skall vara i deras mun. När vi lovar Gud genom sång och bara med vår, med vår bön. Guds lov skall vara i deras mun och ett tvegat svärd i deras hand. Det här är Guds ord. Vi har Guds ord i ena handen och så har vi lovet. Vi lovar Herren Gud med vår mun. Och Det kommer då för att utkräva en hämnd på hedningarna och hemsöka folken med tuktan. Det vill säga, det här är folk som hatar Gud och som inte vill omvända sig. När vi börjar prisa Herren när vi börjar förkunna Guds ord, det tvegade svärdet när vi svingar andens svärd så händer det någonting med hedningarna. Herrens domar utljuds så att hedningarna antingen får omvända sig eller så får de hemsökas med tuktan. Och när vi lovar Gud och när vi förkunnar Guds ord och när vi svingar andens svärd, då binder vi deras kungar. Ordet kungar här kan också översättas härskare. Så då förbinder vi deras härskare. Vem är deras härskare? Jo, det är Satan och de onda makterna. Med kedjor och deras mäktiga med järnbojor. Så det händer någonting när vi börjar lova Gud, när vi börjar prisa Gud, när vi börjar förkunna Guds ord. Då händer det saker och ting i andevärlden. Inte är det här en bild på att kungarna, när, när de börjar sjunga lovsång till Gud och när de har ett svärd i sin hand, så inte kan det hända någonting. Det här händer i andevärlden. För att utföra på den, den dom som är skriven, en härlighet blir det för alla hans fromma. Halleluja. Och vi kan se vad som händer här också om vi går till ett stycke om när Israels folk började lova Gud. Mitt i, e de hade fått, i andra krönikboken står det faktiskt. Det var före en, ett stort slag. Så hade Gud sagt till dem i kapitel 20, vers 20. Innan de skulle börja strida Så säger Gud till dem. Ni ska inte strida, jag ska strida för er, säger heller, Herren. Låt oss läsa vers 16. Dra i morgon ner dit mot dem. Det drar då upp till Hassis, höjden och ni ska träffa den vid slutet av dalen framför Jeruels söknen. Men därvid blir det inte er sak att strida. Det vill säga att De ska inte strida en kötslig strid, utan det blir någonting annat. Ni ska endast träda fram och stå stilla och se på hur Herren räddar er. Ni av Juda och Jerusalem, frukta inte och var inte förfärade. Dra imorgon ut mot dem och Herren skall vara med er. Och så säger han, Så går det vidare. han säger så här. Men tidigt följande morgon drog det ut mot Tekoas, öknen och när det drog ut trädde Josefats fram och sade Kan ni tänka er, de trädde nu fram mot en främ, främmande stor här utan att ha ens förberett sig på kamp. Va? De gör det i tro. Förstår du vilken stor grej det här är? Det är inte en liten grej. Hur skulle du kunna våga göra en sån sak? Josefats, sade, hör mig ni av Juda och ni Jerusalems invånare. Ha tro på Herren, er Gud, så ska ni ha ro. Det gäller oss också. Om du tror på Herren Gud, då ska du få frid och ro. Och tro på hans profeter, så ska ni ha framgång. Och sedan han hade rådgjort med folket ställde han upp män som skulle sjunga, herrens, sjunga till Herrens ära In, innan striden så ska de alltså sjunga till så här. och lova honom i helig skrud medan de drog ut framför den beväpnade Herren. Okej, okay, de var beväpnade, men det var Herrens folk och profeter och präster som gick före och lovade Herren. Tacka Herren, till hans nåd varar Och just som det inledde sången och lovet lät Herren ett angrepp ske bakifrån på Ammons barn och Moab och folket från Seirs bergsbygd den som hade kommit mot Juda, och det blev besegrade. Och Amons barn och Moabs reste sig mot folket från Seirs bergsbygd och tillspillogav dem och förgjorde dem. Och när de hade gjort slut på folket från Seir hjälpte det, hjälptes det åt att nedgöra varandra. Det vill säga, det är Herren. De här Ammon och Moab och Seir De ville slakta Israel, Guds folk. Och då kom Guds dom över dem så att de började slakta varandra istället. Ja, så var det. När vi börjar lovprisa Gud så binder vi deras makter och furstar och väldigheter och det händer saker. När vi svingar andens svärd och förkunnar Guds ord, halleluja så sker det saker i andevärlden. Älskade vänner, nu ska vi gå tillbaka till Efesierbrevet 6. Hämta nu styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. Ta på er Guds rustning så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Ty det är inte mot varelser och kött och blod vi har att kämpa utan mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkets värld, mot ondskans andekrafter i himlarymnena. Okej, det är jätteviktigt för oss att vi ska ta på oss Guds rustning. För om vi inte tar på oss Guds rustning så kan vi inte hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. För det här är inte en kamp emot kött och blod, utan det här är en kamp. En mma fight mot härskarna, makten och herrarna över denna mörkets värld mot ondskans krafter i himlarymderna. Okej, just nu väldigt noga. Den här rustningen, det här har många som har missförstått därför att de är okunniga de har kanske inte så mycket erfarenhet av det. Lyssna. Guds vapenrustning är två saker. Det står för två saker. Ett, en andlig vapenrustning för vår mänskliga ande. Det vill säga, vi klär på oss en vapenrustning i anden. Inte i den heliga anden, utan i vår mänskliga ande som vi blir beklädda med den här vapenrustningen. Och, på, och då kan vi också strida i anden. Inte strida i den heliga anden Jo, vi strider i den heliga andens kraft, men vi strider med vår mänskliga ande därför att vi är iklädda en vapenrustning och vi jagar demoniska herrar på flykten. Och kom ihåg, det här har blivit missförstått av väldigt många. Det här har blivit eh, överdrivet och, och det har också eh, undervisat på ett felaktigt sätt om det här. Men vi ska se här nu när vi går igenom det här så ska vi se, för människan består av Människan är en treenighet. Människan är ande, själ och kropp. En treenighet, precis som Gud är en treenighet. Det finns en undervisning som är satanisk, som är falsk, som är en lögnundervisning som säger att människan är en ande som har en själ och som bor i en kropp. Det vill säga Människans riktiga identitet är i anden. Det är Satans lögn, i Jesu namn. Villfarelse och gnosticism. Människan är ande, själ och kropp, en treenighet. Det vill säga kroppen är lika värdefull och lika mycket människa som anden är. Är ni med? Ska vi läsa lite grann vad som står om att människan är ande, själ och kropp? Det finns någon som inom teologiska kretsar så säger man att det antingen är en dikotomi, det vill säga att det är en tudelad människa som är bara kropp, själ och ande. Då, då säger de att själen och anden är samma sak. Det stämmer inte. Det är en det, är, det betyder att, det är en tredelad, att människan är en tredelad varelse. Och vi ska läsa det från första timoteo nu. Fem och vers tre. Må han som är fridens Gud helga er helt igenom och är helt igenom. Och må er ande, själ och kropp, här står det ande, själ och kropp, bevaras hela och oskadda så att det är utan fläck när vår Herre Jesus Kristus kommer. Det finns en del som undervisar och säger att anden inte heller kan bli befläckad för anden är fullkomlig och syndfri men det är satanisk lögn det också. För här står det att, att, att vår ande faktiskt kan bli skadad och den kan bli befläckad. Själen också och kroppen så. Det står här <kör> Nu har jag ju fått min typiska. Här står det också. Mina kära barn, detta är det löfte vi har. Låt oss därför rena oss från allt som befläckar kropp och ande. Så kroppen och anden kan bli befläckad. Okej, det var inte det vi skulle studera. Vi skulle studera nu om att um, människan är en treenig tre varelse, ande, själ och kropp. Och det står också här i, om vi läser ifrån Hebreerbrevet. Det är brevet 4.12 där det står... Till Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tvegat svärd och tränger så djupt att det skiljer Skiljer på själ och ande och led och märg. kroppen, anden, mänsklig ande och själen. Här ser vi att det är två vittnesbörd och så kan vi läsa ett annat vittnesbörd som är då där det inte står så klart och tydligt, men vi kan gå till King James-versen förresten. <clears> Typiskt <throat> alltså. Um, när Gud skapar Adam så står det så här i kapitel 2 i första Mosebok, Genesis, vers 7. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life And man became a living soul. Dust of the ground, i kroppen. Breathed into his nostrils, the breath of life. Det här är anden, mänsklig ande, inte helig ande, men, människans ande. And man became a living soul. Den försvann. Och Då står det lite annorlunda i vår svenska bibel. Det står inte levande varelse, står det här i svenskan. Men det står egentligen... Nefers, det, man, man översätter en, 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 en levande själ. Där har vi kroppen, vi har anden och vi har själen. Kroppen, när, den, när Gud andas in människans ande in i kroppen då blir människan en levande själ. Och Vi behöver inte gå vidare än så. Nu har vi alltså undervisat om att människan är en treenighet. Men är det verkligen så? Då? Kan, kan anden liksom... Menar du att anden kan ha en rustning? som vi läste här liksom? Det låter väl konstigt? Va? Ja, det är inte så konstigt om vi läser i Lukas. Om du tänker att... Nu ska vi studera hur den mänskliga anden är. Oj, förlåt. Den mänskliga anden... är... Ja, det här är intressant. Det här är inte många som... Mm, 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 mm. undervisar. Mm. <laughs> Om det rike... Berättelsen... Det här är bara, det det står inte i grekiska, det här liknelsen. Det här är ingen liknelse. Det här är, är berättelsen, det här är inte någon liknelse, det här är sanning. Allt som står här det är sant och rätt och riktigt. för Annars blir Jesus en lögnare, och han var ingen lögnare. Han säger att Abraham lever, han säger att Lasaros är där, och den rike mannen är där och han förklarar om det. Annars så blir det ingenting, men de har valt att sätta dit en falsk översättning, ö, ö, överskrift här. Det står liknelsen om den rike mannen och så Det är ingen liknelse överhuvudtaget. Varenda ord är sant här. Och då står det, det var en rik man som var klädd i purpur och fint linne. Det är alltså, här lever han på jorden, han är i kropp, kropp själ och ande och levde i fest och glans var dag. Men en tiggare som hette Lazarus låg vid hans port full av sår och önskade att han fick äta sig mätt av resterna från den rike mannens bord. Hundarna kom till och med och slickade på hans sår. Så dog tiggaren och fördes av änglarna till platsen vid Abrahams sida. Här ser vi att tiggaren dör. <kör> och kroppen begravs här då alltså i graven. Men han förs av änglarna, det vill säga hans ande och själ eller man skulle kunna säga hans ande. För Kom ihåg vad som Jakob säger. att, att alltså När kroppen dör, då dör också själen. Men anden går vidare, så att säga. Och anden det är den mänskliga anden, inte den heliga anden. Så dog tiggaren och fördes av änglarna till platsen vid Abrahams sida. Det rike dog också han och begravdes. I dödsriket, när han, där han pinades, lyfte han blicken och fick långt bort se Abraham och Lazarus vid hans sida. Då ropade han. Det här, allt det här sker med den mänskliga anden. Och en del säger att det kan vara lite komplext. En del säger att det kan vara själen och anden som då är rätt här. Eller om det bara är den mänskliga anden. Det är olika syn på det. Men fortfarande så här har du... Kroppen är död. <hör> När man undervisar om sådana här viktiga saker och då händer det alltid konstiga grejer med rösten. Så här ser vi då att den likemannen mannen och Lazarus de känner i anden, de kan höra i anden, de kan se i anden med sin mänskliga ande, alltså. De kan prata med sin mänskliga ande. De kan se med sin mänskliga ande, de kan känna med sin mänskliga ande, de kan höra och tala och tänka. Okej, då vet vi det, alltså. Okej, bra. Då ska vi se här, det här. Men det här är när folk har dött. Men vad händer om man är levande och om man lämnar? Kan man lämna kroppen då? Kan man lämna kroppen i andra Ja, Hesekiel talar om detta. Och i sjätte året, kapitel 8, verset. 1. <hör> Och i sjätte året i sjätte månaden på femte dagen i månaden när jag satt i mitt hus och det äldste Judas satt hos mig kom, herrens hand, kom herrens, herrens hand över mig. Och jag fick se något som var till utseendet liknande eld. Allt ända från det som såg ut att vara hans höfter och sedan allt nedåt var eld. Men från hans höfter och sedan allt uppåt syntes något som liknande strålande ljus och som var som glänsande malm. Och han räckte ut något som var bildat som en hand och fattade mig och fattade mig vid en lock av mitt huvudhår. Och en andekraft lyfte mig upp mellan himmel och jord och förde mig i en syn från Gud till Jerusalem. Det här är alltså inte kroppen, han förs inte med kroppen hit utan i anden. Gud tar hans mänskliga ande och för honom till Jerusalem. Och där får han se en syn, vad då han ser i anden? med sin mänskliga ande. Alltså på samma sätt som Lazarus och den rike mannen såg med sin mänskliga ande. Och där... går, äh, och, <skratt> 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 Dit där man går in till den inre förgården genom den port som vetter mot norr, där bilden. den som hade uppväckt Guds nidtälskan, hade sin plats. Och se, där syntes Israels Guds härlighet alldeles så som jag hade sett den på slätten och han sa det till mig du människobarn, lyft upp dina ög ögon. Mm. <laughs> um. Och han sa det till mig du människobarn, lyft upp dina ögon mot norr. När jag nu lyfte upp mina ögon mot norr fick jag se, en av, eh, fick jag se avgudabilden. Den som hade uppväckt Guds kan stå där norr om altarporten. Vid ingången, Det här ser han i anden. Han har alltså lämnat kroppen. Gud har tagit honom utifrån hans kropp och för honom i anden med sin mänskliga ande som kan se, som kan höra, som kan förstå. Och han sa det till mig. Du människobarn, ser du vad det gör, vad, vad det gör här? Nu kommer jag kanske börja <laughs> låta lite grann, men jag måste ha någonting i... i för halsen. Och jag hoppas att jag inte ska förstöra här. För Förra gången så satt jag med en sån här tablett och då lät det jättekonstigt. Stora är det styggelser som Israels hus bedriver här så att jag måste dra långt bort från min helgedom. Men du ska få se ännu fler större styggelser. Sedan förde han mig till förgårdens ingång och jag fick, se, eh, jag fick där se ett hål i väggen han sa det till mig, du människobarn, bryt igenom väggen. Då bröt jag igenom väggen och fick nu se en dörr. Alltså det här gör han som med sin mänskliga ande. Gud visar honom. Men du säger så här, nej men vadå, det där var ju, det var i gamla testamentet. Jag har undervisat om det här förut, men jag vill läsa för att ni ska förstå vad krig i anden är för någonting. Kapitel 5 i första Korinthierbrevet, vers 3, säger så här. Själv har jag redan, eller vill kanske läsa, det handlar om ett tillfälle det är en svår situation i församlingen i Korint. Men jag säger att det, man säger att det förekommer otukt bland er. till och med sådan otukt som inte finns bland hedningarna. Nämligen att någon lever ihop med sin fars hustru. Men ni är ett störska, fast ni borde ha blivit förtvivlade och stött ut den som gjort sig skyldig till detta. Själv har jag redan som om jag hade varit där. Han är långt borta, Paulus, borta från Korint. Själv har jag redan som om jag hade varit där. Frånvarande i kroppen, men närvarande i anden. Inte i den heliga ande, utan med sin mänskliga ande. Han har fällt domen över den skilje. I vår Herre Jesu namn, när ni och min ande kom samman och vår Herre Jesu Kristi kraft var med oss. Så han, fällde, han, han dömde honom i anden. Det här säger han också i Kolosserbrevet. Kapitel 2, vers 5. Ty även om jag är kroppsligen frånvarande så är jag hos er i anden och gläder mig när jag ser er goda ordning och fastheten i er tro på Kristus. Så han var där. Nu hinner vi inte gå in på de ställena, men det står klart och tydligt att Elisa var i anden många gånger. Och han förkunnade saker och ting. Han bara, Gud tog honom till olika platser i anden. Och nu, ska, nu då börjar vi förstå att. Aha, det här är ju en realitet. Det är inte bara kroppen. Ehm, och Då läser vi, går vi tillbaka till Efesierbrevet 6, vers 10. Och så står så, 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 det Ta på er Guds rustning. mm -hmm. Rustningen är alltså någonting som vi ikläder oss i anden. För det är anden som vi kan kriga, när vi krigar. Eftersom så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Ty det är inte mot varelser och kött och blod vi har att kämpa, kriga. Vi krigar inte mot kött och blod. Vi krigar mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkrets äh, värld. Mot ondskans andekrafter i himlarymderna. Så här är alltså, säger Guds ord, att vi ska kriga mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkets värld. Okej, okay. rustningen måste du ha på dig för annars så kommer du gå under. Låt mig få läsa. Och det här, så här är det med Guds ord, när vi läser Guds ord så måste vi förstå helheten. Gamla testamentet ger oss några Eh, glimtar av sanning, men mestadels lite skuggor. Nya testamentet talar om verkligheten. En kristen, mogen kristen, soldat i Herrens armé. Han krigar mot härskarna, makterna och herrarna. Och det står här, kämpa här, står det, med We wrestle Står det på King James version. Och det är att det är alltså, som en mma -fight, va. Mot härskarna, mot makterna mot herrarna, mot andemakterna i Och Satanister och okultister som har kommit långt i sin vandring vet om det här. De krigar tillsammans med demonerna. De fallna änglarna använder sig av eh, satanister och häxor för att strida mot Herrens Eh, verk och hans, eh, så att säga, hans vilja. Och vi ska läsa ett stycke här som talar om det. I Daniels bok. Daniel, kapitel 10. Vers 12. Daniel är i fasta och bön. Det glömde jag bort att säga. I den här andliga kampen så är det viktigt att man är i fasta och bön. Jag har Funderar på ifall jag ska undervisa lite grann om det här med fasta. Men det är viktigt med fasta och bön. Eh, därför att eh, i den andliga kampen så är det, eh, vi kan gå dit faktiskt först innan vi går till Daniel. Markus. Markus mm. 9, 20, 29. Och då måste vi läsa ifrån... Eh, aha. Jag ska se om jag kan hitta 17 årsöversättning där. Alla de här biblarna. Åh oh, Jesus, hjälp mig hitta. Där var den ja, perfekt. Så. 9 och 29. När Jesus därefter hade kommit inomhus frågade han, hans lärjungar honom då det nu voro alena. varför kunde inte vi driva ut honom? Driva ut demonen alltså, det är andligt krig det här. Han svarade dem. Detta slag kan icke drivas ut genom något annat än bön och fasta. Så här har vi fasta och bön som är viktigt. Vissa andemakter kan man bara vinna seger över då vi då man... Oj, då man är i fasta. Nu ska vi hitta Daniel 10. Daniel 10. Och då är Daniel här. Jag står det så här. Jag, Daniel, hade gått sörjande tre veckor. Då gått sörjande tre veckors tid. Jag åt ingen smaklig mat, kött och vin. Kom inte i min mun. Jag heller smorde min kropp med olja för under tre veckorna hade gått till ända. Han var ju fasta, va. Gamla testamentet fastar man lite annorlunda. Jesus ändrar på det. Här. Han säger att vi ska... Vi ska smörja oss med olja, vi ska klä oss i fina kläder och vi ska tvätta oss när vi fastar. Och Och vi ska inte tala om någonting om någonting det. Och Jesus han, han säger att vi kan fasta på vatten um, bara. Men här gör Daniel... Han, man brukar kalla det för en Daniels-fasta. I tre veckors tid så äter han inte kött och vin. Han, åk, han åt ingen smaklig mat, utan han åt bara lite grann någonting för att visa... Och Då ser vi att när han är i bön och han ber, då händer det någonting. Vers 12 ska vi läsa. Jesus Lyssna väldigt noga. Och han sa det till mig... Nu ska vi se. Nej, vi måste läsa hela, tyvärr. På den tjugofjärde dagen i första månaden när jag var vid, strand, eh, vid stranden av den stora floden, nämligen Hidekel fick jag då jag lyfte upp mina ögon se en man stå där klädd i linnekläder omgjordad kring sina höfter med ett bälte av guld från Ufas. Hans kropp var som kryssolit, hans ansikte liknande en blixt och hans ögon var som eldsbloss och hans armar och fötter som glänsande koppar. Och ljudet av hans tal var som ett väldigt dån. Kan ni förstå? Han ser en ängel. Va? Och, jag, och jag, Daniel, var den enda som såg synen. De män som var med mig såg den inte. Men en stor förskräckelse föll över dem så att de flydde bort. och gömde sig. gömde Så blev jag ensam kvar, och när jag såg den stora synen försvann all min kraft. Färgen vek bort från mitt ansikte så att det blev dödsblekt och jag hade ingen kraft med kvar. Förstår du, I andevärlden att man behöver kraft. Även när man möter Guds heliga änglar så försvinner kraften ifrån oss. Ni minns när Jesus var... I Getsemane och lärjungarna de orkar inte hålla sina ögon öppna därför att kampen var så stark. Kraften försvann ifrån dem. Och här min Daniel, Daniel likaså. Då hörde jag ljudet av hans tal och på samma gång som jag hörde ljudet av hans tal där jag låg i vanmatt på mitt ansikte med ansiktet mot jorden rörde en hand vid mig och hjälpte mig så att jag självande kunde resa mig på mina knän och händer. Det betyder inte att han darrar av någon kraft utan han är självande därför att han är så svag. Han orkar knappt stå. Det här handlar inte om att det är någon ande som gör honom svag utan det är bara konflikten mellan det jordiska och det andliga. Så fungerar det. Sedan sade han till mig, Daniel, du högt benådade man. Ge akt på det ord som jag vill tala till dig och res dig på dina fötter, ty jag har nu blivit sänd till dig. När han så talade, mig, rest, eh, han så talade till mig reste jag mig bävande upp. kan ju tänka, han stod där inför en ängel som, och han sade till mig, frukta inte Daniel, Du redan från första dagen när du vände ditt hjärta till att söka förstånd och till att ödmjuka dig inför din Gud har dina ord varit hörda och jag har nu kommit för dina ords skull. Lägg märke till att redan första dagen när Daniel bad så hördes det. Gud hörde det i himmelen. Men det dröjer tre veckor. Och jag har nu kommit för dina ords skull, fursten för Persiens rike det här är alltså en andefurste, en satanisk fallen ängel. Försten för Persiens rike stod mig emot under 21 dagar, tre veckor. Så till och med Gabriel han fightas, Det här stod mig emot. Det betyder att det är en krig i andevärlden. Försten över Persiens rike och hans domäner, hans armé som han, och Gabriel, då, som det här är, med sina ägnar. En del säger att de var själva som stred, men ja, det är olika saker. Om det, va? Men fortfarande så... Vi vet liksom att... Ja, om det nu bara var förstare över Persiens rike eller i alla fall det var flera andra demoner, det vet jag inte. Men okej, okay, försten för Persiens rike stod mig emot under 20, 21 dagar. Men då kom Mikael, en av de förnämsta förstarna mig till hjälp under det att jag förut hade stått där ensam mot Persiens att det här är, står beskrivet att Lucifer var en, en general en general så att säga, en ärkeängel. Sen hade du Gabriel, som är en ärkeängel, och så har du Mikael, som är en ärkeängel. Och, eh, det står om att Satan föll med en tredjedel av sina änglar men det är två tredjedelar, alltså Gabriel och Mikaels, som är kvar hos Gud. Och Nu står det bara om Persiens första här men jag tror inte. det inte bara var alltså dem. Gabriel kommer liksom inte ensam, utan han kommer med sina trupper. Men fortfarande är det krig. Va? Och Mikael han, han, han kommer för att hjälpa, för att det är svårt. Det blir en kamp i andevärlden. Det, det dröjer länge innan Daniel kan få sitt bönesvar. Det var ett motstånd. i andra världen. Och nu har jag kommit för att undervisa dig om vad som ska hända ditt folk i kommande dagar, ty det också detta är en syn som syftar på framtiden. Under det att han så talade till mig böjde jag mig ett ansikte mot jorden och var stum. Men se, han som var lika människa rörde vid mina läppar. Då öppnade jag min mun och talade och sa det till honom som stod framför mig. Min Herre, vid den syn jag såg har jag känt mig gripen och vånda och jag har ingen kraft mer kvar. Hur skulle också min herre tjänare en sådan som jag har kunnat tala med, en sådan som min Herre är. Jag har nu ingen kraft mer i mig och förmår inte mer att andas. Han håller på att dö. Alltså det han känner som att han håller på att dö. Va? Då rörde han, som såg ut som en människa, åter vid mig och styrkte mig. Och Han sa... Lyssna nu, vad häftigt, är. Han talar i tro och Han sade, frukta inte, du högt benådade man. Frid var det med dig. Var stark. Ja, var stark. Här så talar ängen i tro. Var stark! Var stark! När han då talade med mig kände jag mig styrkt och sa Tala, min Herre, till du har styrkt mig. Är det inte fascinerande? På samma sätt som vi kan tala ut i tro, vi talar ut var helad. Jag befriar dig, jag sätter dig fri i Jesu namn. Då händer det saker. Och ting. Halleluja. När vi välsignar någon, då blir de välsignade. Den som ni välsignar, han blir välsignad, säger Jesus. Den som ni förbannar, blir förbannad. Men vi ska inte förbanna folk hur som helst. Då sa han då sade han kan du nu förstå varför jag har kommit till dig men jag måste strax vända tillbaka för att strida mot försten över Persien okej okay? och när jag är fri från honom kommer försten över Javan, Javan är Grekland va? så det är liksom kamp i andevärlden dock vill jag nu förkunna för dig vad som är upptecknat i sanningens bok och, inte en enda, och, och så säger han så här, och ingen enda bistår mig mot dessa. Förutom Mikael, först. Och Då kan man ju tänka så här att han är ensam. Men det det. är liksom det, jag tror inte han menar på att han är ensam. För att alltid när det står om att det finns ju miljarders, miljarders, miljarders änglar. Men det är en tredjedel som har fallit med Satan. Vad som jag menar att Det finns liksom ingen annan som kommer just nu. Utan jag, jag är vi är ganska, jag är här nu och, och strider mot, mot, de, mot dessa. Det vill säga mot Persien och Javan, mot Greklands första änglar. Och då vet vi då liksom att Satan har ju satt upp sitt rike på jorden. Och Då har han satt ut sina mäktigaste undersåtar över olika regioner och stora riken. och så vidare. Sen går de ner och kommer de för olika demonfurstar över olika länder. olika eh, län, och kanske olika städer och till och med olika församlingar. Det finns församlingar. Varje kristen församling har en demon först över sig som är där för att plåga dem. Om inte de kristna känner till det, då, då har man ingen fram, framgång på orten. Man måste fasta, och man måste be och man måste jaga iväg de här sakerna. Lyssna på vad som står här. Och det här är lite kontroversiellt, det som jag kommer säga nu. därför att En del tycker inte det är så. Men jag, Dock vill jag förkunna för det- vad som är upptäckt i sanningsboken. Och ingen enda emot dessa- mot mot de här Mikael Och makterna. Förutom Mikael första. Och så står det så här. Och jag stod vid hans sida som hans stöd och värn i Dariaves första regeringsår. Och då är det de som är okunniga om det här. De förstår inte att... Och det här kanske man får lite kritik för, men jag tror att Daniel var det som stod och krigade tillsammans med, eh, med Gabriel och, och Mikael. Va? Och han krigade i bön. Han var i fasta och bön. Han krigade i anden. Och han bistod dem, änglarna. Och då säger ni så här... Men vad är detta? för något? Jo, men det är det som vi läser om i, i Efesierbrevet kapitel 6, vers 10 och framöver, om vapenrustningen. Vi behöver en och nu går vi tillbaka hit. Nu går vi tillbaka till Efesierbrevet, kapitel 6, och vers 10. Ty det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa. utan mot härskarna. Det här mot Persiens furstar, Javans första mot makten, mot över den herrarna. Vi, vi strider mot dem. vi kämpar mot dem. Och Dav, Daniel stred tillsammans med Mikael och de kämpar i bön. Och, det vill säga, I andevärlden, på samma sätt som sataniska makt, äh, häxor och trollkarlar de här fallna änglarna de kommer och hämtar upp satanisterna så att de kan tillsammans med dem gå och kriga på olika sätt. Ni som inte känner till det här, det, jag kan inte, jag kan inte annat säga annat än att så är det, va? Det är jättevanligt att man krigar mot varandra och testar varandras styrka i, i, anden, i den mänskliga anden. Jag har själv blivit... Eh, erbjuden att, Det var från Holland, och där här, finns det många mäktiga Warlocks. Trollkarlar och såna här satanister. De sa till mig direkt. och Jag gick in på ett forum där, där, jag, började, där jag började tala på ett sätt om att den, den största är med mig. Och jag utgav mig inte för att vara kristen, men jag ville vittna. För honom, och då kom jag i kontakt med en sån här Warlock. Och, som, som var väldigt, Han sa Come and fight me jag skulle fight me now Han ville strida mot mig i anden. Och, och, och strida mot mig. Det, det gör de när, de när de lämnar kropparna. Satanisterna och häxorna De, de går in i trans med onda andars makt och hjälp. Så lämnar de kroppen och så besöker de pastorerna och plågar dem. Besöker de församlingar, de kristna och andra saker. För att plåga människor, det är någonting som man bara kan... Vi ser att det sker, och det är den här röstningen. Okej, nu har vi pratat om det lite grann, men om du inte är mogen för det här så kommer du aldrig få vara med om det här. Och om du inte förstår att, vad som säger... Lyssna, vad tror du det här ordet handlar om? Lukas 10, vers 19. Ja, jag har ju gett er makt att trampa på ormar och skorpioner att stå emot hela finens hela styrka och ingenting ska skada er. Gud har gett oss en auktoritet att stå emot hela fiendens styrka. Och det här är den är andliga kampen, Det här är den andliga striden. Men vi måste ha på oss rustningen och vi måste hämta styrka och kraft för att kunna stå emot hela fiendens he, hela styrka och ingenting ska skadas. Men då är det en del o, omogna små bebbar till kristna som tror att de kan utmana vilka andemakter och furstar väldigheter som helst. Det får man inte göra. Det är väldigt, väldigt farligt att göra det. Man ska inte fokusera på satan. Andet krig handlar om att man prisar Gud. Och man, ibland så får man ta auktoritet och binda makter och stå emot Satan. Men Det ska inte vara fokus på djävlen. Det andliga kriget det är egentligen då när, vi, när vi prisar Herren, proklamerar Guds sanningsord. Då kommer Guds kraft i, i, i funktion. och Då ibland så får vi vara med och driva och trampa ner fiendens Halleluja. Jakob 4.7 känner ni, till vad som står där. Jakob 4,7. Men de flesta som inte har erfarenhet av det här De har bara läst de här orden och så tror de så här... Att, ja men vad då? Och sen när jag pratar om de här sakerna... så. Här, böjer alltså under Gud, stå emot djävulen. Vi får stå emot honom, och han ska fly för er. Så vi kristna vi, har, vi sitter tillsammans med Kristus. Vi har makt över Satan, och vi kan tillsammans med Guds tjänare, alltså, eh, Guds makt, driva fienden på flykten. boken 12.11 säger att du har besegrat Satan genom Lammets blod och genom sitt eget okay. Och Vi ska inte tro att det här är en läkt sak och du ska inte gå in i strider och börja, som vissa kristna människor, Jag binder upp fursten över Ryssland och fursten över, över hit. Det är ett dårskap. Du får absolut inte hålla på med såna här saker hur som helst. Därför att Det kan, det kan bli fruktansvärt jobbigt. Första Korinthierbrevet säger så här. Och då, nu är det En del som säger att det här handlar ju inte ju om det andliga kriget. Jag tror att det. handlar om det. Lyssna. Och jag själv, säger Paulus, varför sätter jag livet på spel? i varje ögonblick? Det är en kamp på liv och död. kriget. Jag bröder, så sant som ni är i min stolthet i Kristus Jesus, vår Herre jag står inför döden varje dag. Ja, då kan en del säga att det här handlar om den kroppsliga döden. Ja, visst, visst, men det, vilken kamp är det? Om jag bara hade tänkt på människors sätt när jag kämpade mot vilddjuren i Efesos. Då säger en del så här, ja, men han måste ha slängt sig in i en fängelse med vilddjur Nej, det här tror jag är vilddjuren, det är sataniska makten. Han kämpar mot de här makterna när han kom till Efesos. Han, han kämpade mot vilddjuren, det vill säga mot Satans och makter och väldigheter. Och Det är inte en, en lätt eh, sak, och det är därför vi måste ha den andliga vapenrustningen. på oss. Och lyssna nu då kommer vi in på andra delen, sen ska vi försöka avsluta det här. Det varit lite långt. <hör> Hämta nu styrka hos, hos Herren av hans oerhörda kraft Ta på er Guds rustning så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa utan mot härskarna, mot makten, och mot herrarna över denna mörkets värld, mot ondskans andekrafter i himlen. Ta därför på er Guds rustning så att ni kan göra motstånd på den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Okej, okay. Guds rustning sa vi, det är någonting som vi får i vår andliga människa, den mänskliga anden blir klädd med rustningen för att vi ska kunna vinna seger. Vi trampar finen. Under våra fötter. Vi driver finens härboflykt. på flykt. Vi binder de sataniska makterna i Jesus Men här gäller det att vi måste vara väldigt försiktiga, så att vi inte eh, gör det på ett felaktigt sätt. Och är högmodiga i kampen. Man går inte till anstånd mot finens här, härskaror utan att vara ledd av den helige Ande och i, under fasta och bön. Men då vet vi också att. Guds vapenrustning handlar om någonting annat. Så kommer jag ihåg att Jag sa att det var två saker som vapenrustningen står för. Dels då att man får en rustning i sin ande, men också så har varje del av vapenrustningen en, en, en sanning. Det vill säga, om du har för att kunna få vapenrustningen på dig och att den förblir där hos dig så måste du också leva i vapenrustningens ljus och sanning. Det vill säga sanningen som bälte. Och då, började, då vill jag berätta först vad jag, hur jag brukar beskriva det här. <hör> När man tar, innan man tar på sig en rustning... Och då är det en del direkt som går till den romerska rustningen. Det är helt fel. Det står ingenting om att det är en romersk rustning. Där. Nej, nej, nej. Guds vapenrustning är tio gånger bättre än det. det är en riktig rustning som skyddar hela dig. Och Det är inte bara som en patetisk romersk rustning. Men det är många kommentarer som säger det. Där för att De säger att ja men Paulus var i fängelse att han såg en romersk soldat. där. Och så skrev han... exempel. så tog han exempel. Nej, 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 nej. Det har ingen typ det. det här är en äkta pansarrustning. Alltså som en riktig rustning som en, en, en krigare har. En, en riktig rustning som täcker överallt. Men innan man sätter den på sig så måste man ha något som kallas för något en gambison på sig. Det vill säga man har ett en, en, som är en slags annan rustning som är lite mjukare som är gjord av ull eller, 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 eller lin, linne. Och Man fäster liksom rustningen på den. Och då brukar jag säga då jag Det är nådens gambison. Och sen tar man på sig rustningen. Och då har vi då liksom, man sätter ju inte på sig sanningens bälte först. Va? Där man sätter på sig rättfärdighetens pansar först men här står det liksom i den här ordningen men jag brukar säga vi testar på oss rättfärdighetens pansar och då är det så här rättfärdigheten vi måste förstå att vi är rättfärdiga genom tron. Okej, om du förstår att du är rättfärdig genom tron, Ah vad bra där. Men sen måste du också tänka rättfärdigt för Jesus säger det viktigt att vi tänker det som är rätt. Om vi tänker orättfärdiga tankar så bär vi på synd. Och om vi då tänker orättfärdiga tankar då kommer inte rättfärdighetens pansar förbliva över vår and. och då kommer vi inte vara framgångsrika i vår kamp. Så vi måste tänka rättfärdigt, tala rättfärdigt också Det är viktigt med munnen, känns. och leva rättfärdigt. Så först vi tror, då är vi rättfärdiga genom tron. Vi tänker rättfärdigt, vi talar rättfärdigt och vi handlar rättfärdigt. Då vet vi att då förblir vi i rättfärden, då är pansaret över oss. Och då finns det ingen fiendens makt eller pil som kan borra igenom den pansaren. Och så har vi bältet som vi sätter på oss då. Sanningen som bälte runt vår media som stabiliserar nådens Gambison och pansaret. Okej, vad är sanningen då? Guds ord är sanning. Johannes 17 och 17. Guds ord är sanningen och den heliga Ande är sanningen. Så när vi lever i sanningen då har vi det här bältet på oss som stabiliserar upp allting. Vi lever i rättfärdighet. Vi tänker, talar, handlar rättfärdigt. Vi vet att vi är rättfärdiga genom tron. Och Då lever vi också i sanningen. och vi följer Guds ord. Och Sen så sätter vi på oss, som skor på fötterna, villighetens skor. Det vill säga, villigheten med att gå ut om budskapet om fridens evangelium. som det står. Och Då har vi villighetens skor. Vi måste ha en vilja som är ny och god. Och det är så här Alla säger ja, men är du kristen så vill du göra Guds vilja Nej, det är inte alltid du vill det. Det är inte alltid man vill göra Guds vilja. De är ja, men Då är Man inte kristen. Jo, det är man visst. Man är kristen frälst av idel nåd. Men ibland så har vi det också. Därför så brukar jag be så här. Herre, förlåt mig för att jag inte alltid vill göra din vilja. Men jag, jag vill att du ska ta min fria vilja som jag har fått av dig. För alla har fått en fri vilja. Och Jag ber att du ska böja den efter din vilja, herre. så att din vilja sker. I mitt liv. Och så har Vi då frälsningens hjälm på mitt huvud. Vi, vi vet hur viktigt det är med hjälmen som skyddar vårt sinne, våra tankar, att vi tänker rätt tankar att vi tänker Jesus Kristi tankar. Att vi bryter ner alla tankebyggnader och allt det som dig Gud och för in under Kristi herravälde lilla. Vi har vårt sinne skyddat med frälsningens hjälm. Och så har vi tronssköld som det står om, som är skarp alltså, som, får, <klipp> som ska utsläcka alla den ondes brinnande pilar. Och då har vi tron. Det är viktigt med tron i den här kampen. i den här striden så är det är väldigt viktigt med tro. Vi måste tro på vad Herren har sagt i sitt ord. Vi, vi talar trons ord ibland. Vi får tala tro, i tro mot de sataniska makterna när vi driver ut och löser människor ifrån dem. Vi talar ut i Jesu namn, far ut ifrån dem. Eller om vi kommer till en plats där det är Jesu namn. vi binder upp alla makter i Jesu namn. Här. Mm, men man får inte göra det på ett osunt sätt. Du får inte vara omogen. Du måste veta vad det handlar om. Gud kommer inte att sätta dig in i striden om du inte är mogen för det. Och När det blir strid, då blir det verkligen strid. Och Det är jobbigt. Det är ingen lätt sak. Eh, vi har också Andens svärd, som är skarpare än något tvegat svärd. Och eh, så här, när vi lever då... I lydnad för Guds ord, och vi svingar andens svärd till anfall och försvar. Guds ord vill säga. Vi anfaller med Guds ord, vi försvarar med Guds ord. Vi anfaller Satan och säger vik hädan, Satan, i Jesu namn. Och vi strider. Men så försvarar vi oss också. När han attackerar oss och säger Du är inte frälst du är ett Guds barn, i Jesu namn tyg Satan ur lögnare. Jag är frälst av idén nåd genom tron på Jesus Kristus, jag är rättfärdig. Och så vidare. Och Vi ikläder oss i den här rustningen och vi lever i sanningen, Vi lever i rättfärdigheten. Vi lever i tro, vi lever i en vilja att göra Guds vilja, vi lever... och så vidare. Alla de här sakerna, när vi lever i det, då kan inte fienden träffa oss. Då kan han, inte, han kommer inte kunna slå ner oss. Det kommer att bli kamp, det kommer att bli svårt, Det kommer att bli en kamp på liv och död. Många gånger. Och Paulus han säger, Han säger. utbrister vid ett tillfälle Ska vi se om jag kommer ihåg var jag hittade den Fader, hjälp mig. Äh, jag har försökt gå men vänta. Ska se, ska se om jag kan hitta det i bibelorden. Lite snabbt. Ska vi se här. Ska vi se. Ska bara hitta det här. Ska hitta det här lite snabbt. Då står det så här. Mm -hmm. Ska vi se här. Första test. Jag ber om ursäkt. Nu smackar jag så där, jag vet, förlåt mig. Men jag sitter med högt, med mikrofonen rakt på munnen, förlåt. Första test. Kapitel 2, vers 18. Här står det i vilken kamp det kan vara ibland. Paulus skulle säga så här. Bröder, när vi nu för en tid har varit skilda från er till kroppen men inte till själen. Det här handlar om att de inte har varit i anden där utan de har haft själen, det tankelivet. De har varit. tänkt på dem väldigt mycket. Hur har vi inte saknat er och gjort allt för att få se er igen? Vi har verkligen försökt komma till er, jag och Paulus mer än en gång men Satan har hindrat oss. Jag kan alltså se hur Satan har makt att kunna hindra, även de kristna. Så det är inte en lekskola det här. Um, nu avslutar vi med att läsa Efesierbrevet 6, där, sista delen. Gör detta under åkallan och bön och be er ande varje stund. Att be i anden betyder be i och va? Be er ande, eh, er ande varje stund. Det betyder, vi, får, vi ska inte be inför ofrälsta och, och sådär där högt, och, men i, i vår kammare så att säga, eller i den lilla bönegrupp som du känner, kan du be. Därför ska ni hålla er vakna och aldrig tröttna er bön för det heliga. men också för mig att orden läggs i min mun och att jag talar, att jag talar frimodigt när jag bär fram hemligheten i evangeliet vars sändebud jag, jag är i min fångenskap Be att jag förkunna det så frimodigt som jag bör. Amen. Älskade vänner. Eh, det är klart att jag har drivit ut demoner. Du har sysslat mig i 30 års tid, kära vänner. Jag var själv besatt. Jag har i en okult, okult sammanhang. Jag var själv. Besatt av onda makter när jag kom till tro. Och Herren på ett mäktigt sätt befriade mig. Och sedan dess har jag också fått hjälpa. Jag svarar nu alltså i den här chatten. Jag har själv sedan också fått hjälpa andra människor som är besatta och demoniserade på olika, på olika sätt. Ja men, Mithrilde har rätt i, tack och Det är någonting som är normalt. På våra konferenser så har vi en dag då vi har helande och befrielsemöte. Och de som behöver befrielse får befrielse. Så så är det, älskade vänner. Gud välsigne er. Hoppas den här undervisningen kan vara till god välsignelse för er alla. Eh, vers 27. Broder, vers 27 va? från vart då? Ja, förlåt, nu håller jag på att smackar igen. Gud välsigne er, jag måste sluta här för mina ben håller på att somna. Herren vare med er, Gud välsigne er alla, i Jesu Kristi underbara namn. Nåd och frid var det med er? vi avslutar mötet så här. Jag ska be. Fader, bruka det här budskapet, Här, Väck oss till liv, öppna våra ögon, låt oss förstå, lära känna dig mer. Hjälp oss att kunna förstå nåden, hjälp oss att kunna få lyda dig i ditt ord. Och det hjälper oss, här att kunna få bli mogna kristna som är krigare i din här. som kan hjälpa till med att strida den andliga kampen. Hjälp oss att ikläda oss vapenrustningen, Herre och hjälp oss att också leva i dess sanningar. Då ska fienden inte på något sätt kunna få skada oss. I Jesu underbara namn vi ber. Amen. Nåd och frid var med mer Jag avslutar här nu. Nåd frid.